buddy, I'm at work. Då är det bättre, Anna. Jag har inte varit. Jag har inte varit. Det var bara den utav de kallade. Det måste bli tid. Jag måste bli sur. Jag har inte gjort det så. Jag ska bli... Ofrittor. Sånt tänkt så gick det bra.
nasıl oluyor? Awesome.